Min hustru sa att jag sa att man skulle hoppa lunchen. Det var inte meningen, det var frukosten. Utan få ett långt pass från 6 till 12 nästa dag. Då man återhämtar sina organ. Men vi ska återkomma till det. Ja, då är det frågan om då, på vad sätt kan man gynna sina tarmbakterier? Och då är det framförallt att de gillar inga kemikalier. Alkohol, tobak, pesticider, läkemedel, upphettningsgifter, de heter agar, kasein, gluten, zein som finns i majs, raffinerat socker, mjöl och sådant där. Va? De gillar inte heller industritillverkad mat, utan de vill ha färska och gröna och råa grönsaker. Och nu går vi in då på en annan marknad som då är ganska svår. För i stor del är ju mycket av de grönsaker som utbjuds förgiftade utav pesticider. Och då brukar man säga det att de smutsiga 12 som står i grönt, med grön bakgrund, de ska man vara försiktig med och helst köpa ekologiskt. Medan däremot de som står med svart text på vit bakgrund är de som man anser vara relativt lite besprutat och som man ska då kunna äta fritt utan att det är ekologiskt. Själv har jag en sån i plånboken när jag går och handlar. Och det är speciellt viktigt att betona att vindruvor hör till det smutsigaste, alltså russin och alltså också vin. Och som den nu forskningen visar så är också ekologiskt vin smutsigt. Och då kan man säga det att den här maten som bakterierna inte vill ha gör att bakterierna får en annan sammansättning. De nyttiga, de tackar för sig och försvinner i all tysthet. Och de elakartade tar över och de är inte lika artiga utan de angriper kroppen och stämmer om immunsystemet så det passar dem. Inducerar inflammation och fetma och så vidare. Därför så är det för närvarande accepterade paradigmet kan man säga. Att om man äter en massa feta saker som beskrivs uppe där i vänstra hörnet. Så utvecklar det fetma och insulinresistens och ställer om bakteriefloran och leder till en massa sjukdomar. Allt från vanliga finnar till cyster på ovarierna, diabetes och så vidare. Och numera också faktiskt till ändrad sinnesstämning som man har visat, depression och psykiska sjukdomar. Detta är en typ av brev som jag får väldigt ofta. Eftersom jag vet att Johanna inte är här så använder jag hennes mejl med tillstånd att säga. Så här är det. Johanna som är 28 år och ekonom. Hon skrev till mig att jag har en svår tarmsjukdom. Och jag gjorde helomvändning. Och denna kostomläggning är det bästa som har hänt mig. Då alla mina personliga problem, förstoppning, depression, ångest, smärta i samband med mens, urinvägsinfektioner, näsblod och migrän har försvunnit. Och jag nämner detta för att säga hur viktigt verkligen kosten är för att må bra. Forskare har nu börjat att titta på sjukdom på ett lite annorlunda sätt. De har tittat på symptomerna mer än på vad sjukdomen heter. Och då kan ni se att den i särklass främsta dödsorsaken i USA och i västvärlden, det är rökning. Men sen är det ett antal sjukdomar som har med livsstil att göra som har förpassat alkoholbruk ner till 10:e plats. Förut var alkohol och rökning de vanligaste dödsorsakerna. Men nu har det kommit till ett antal.
Och det är då högt blodtryck, övervikt, fysisk inaktivitet, högt socker i blodet och så vidare. Så att vällevnadssjukdomar, om vi får säga så, är idag mycket vanligare än rökning och alkohol lagt tillsammans. Förstår ni bilden? Så vad vi nu diskuterar är liksom en helt annan syn. Ni ser att jag måste ett antal saker vi äter påverkar våra tarmar, våra bakterier och stämmer om immunsystemet. Och det leder då till att tarmen läcker gifter in i kroppen och det skapar då känslighet att utveckla allergi och infektioner och cancer och så vidare. Och detta har då blivit lett till att faktiskt för första gången så börjar läkarna på allvar engagera sig i en helt annan syn på sjukdom. Och då är det så att något som för 10 år inte ens diskuterades var att ändra livsstil. Det är basen för alla sjukdomar. Den måste till. Och det tycker jag är läkarens främsta uppgift idag, att diskutera det. Min son som är läkare, han säger, jag frågar alltid patienterna, lever du hälsosamt? Och då säger alla ja. Så vi måste mer definiera vad som är att leva hälsosamt. Och så är det andra, att verkligen tackla metaboliskt syndrom. Gör man det så skjuts uppåt betydelsen av läkemedel. Men vi ser att det är en pyramid, den intar allt mindre del av pyramiden att ta läkemedel. Och det är tyvärr så att bakterier tycker inte om läkemedel. Så vi måste lite välja väg. Antingen att välja hälsovägen eller läkemedelsvägen. Det är tråkigt att säga, det hoppas det inte var så. Men så är det. Så här är morgondagens läkemedel. Och det är inte det som många tror, att det är hälsosamt att ta ett glas juice på morgonen. Utan det är att äta 1-2 kilo färska grönsaker varje dag. Och då är det så att ett antal av de här är speciellt nyttiga. De innehåller läkemedel, men Nobelpriset gick ju just nu till en som hade ur växter tagit fram ett läkemedel mot malaria. Som miljontals människor har glädje av. Och då är det en liga, kan vi säga, utav cirka 10-15 stycken som är speciellt nyttiga. Och den ligan är ganska liten, det är den här. Sådär, va? Och den, där tror jag framtidens föda är att hämta. Det är sånt som våra förfäder i Afrika fortfarande lever på. Och här är det. Den kryddnejlika är den i särklass nyttigaste, mest antioxidanter i. Och sedan följt av då något som vi inte är så inne på, som sumak och sorgummet som kommer, men ceylonkanel. Den kanelen vi säljer i Sverige är inte ceylonkanel. Det kan jag återkomma till. Det är gurkmeja och så vidare. Och om alla gläds så är det kakaopulver också. Väldigt, väldigt hälsosamt. Och persilja, som jag tycker man inte bara ska strö upp maten utan göra soppa på och äta som sallad. Den är oerhört nyttig. Så till kanel. Ja, vi har upptäckt då att den kanel som säljs i Sverige heter Saigonkanel. Och den är alls icke nyttig. Och den innehåller ett gift som heter kumarin, som inte barn under 5 år ska äta. Och den nyttiga kanelen heter Ceylonkanel. Den innehåller mångdubbelt så mycket av antioxidanter och nyttigheter. Den är fortfarande lite svår att få tag på, men man kan köpa den på nätet. Och i England är den lätt att köpa. Och själv så har jag då gjort, och många
1000 människor dricker den antiinflammatoriska gurkmejakanelcocktailen som man gör på gurkmeja, ceylonkanel, chilipeppar och kryddnejlika. Men med detta då som bakgrund så vill jag då peka på att viss mat är då speciellt nyttig. Och här har jag gjort en lista. Jag kan inte läsa upp det, men det ingår en hel del av det som jag redan har nämnt. Och en av de livsmedel som man bör äta nästan varje dag, grönt och färskt i smoothie eller i sallader, är broccoli. Och sen då persilja och spenat, squash. Och som visat med potatis till exempel då, så är den rå. Och det kan man använda i smoothies och i sallader. Riven potatis så innehåller den mångdubbelt liksom squashen utav glutation jämfört när man kokar den. Sen tomat och grönpeppar och sådant. Och det är väl lite vägledande. Klorofyller också, det är ju motsvarande hemoglobinet i växterna. Det är samma sak. Det är återigen persilja, spenat, rucola, arugula, rucola och så vidare. Det är mycket utav den som, basen i den som vill leva hälsosamt föda. Och så är omega 3 väldigt, väldigt viktigt. Och det är ju då linfrö. Och chia som just nu marscherar fram. Vi äter chia varje dag som vi lägger i blöt dagen innan. Liksom linfrö. Och äter nästa dag. Valnötter, basilika, oregano. Och så vidare. Och nu har man gjort en mycket intressant studie. Den vill jag ägna en del tid att prata om. Man jämförde tre grupper. En grupp som åt lågkalorisk, riktigt vegan, vad råkostare hette det för, nu heter det råfodister. Det med den gröna pilen. Så med de som sprang minst 7 mil i veckan, alltså maratonlöpare. Och så de som är som de flesta av oss, vad man kallar för softpotatisar. Det vill säga äter normalt och tänker inte så mycket på det. Va? Och jag är mån om att påpeka att till exempel blodtrycket, det höga blodtrycket var 104, nästan aldrig uppmätbart annars, hos de som var råkostare. 122 hos de som sprang mycket och de som åt väster låg det strax över det hur ska vara. Och detta gällde sen blodsocker och insulin och diabetesvärden och inflammationsvärdet, CRP. Var bara en femtedel utav vad den är hos softpotatisar. Och det gällde också då andra värden som kolesterol och sådant. Dock inte lika stora skillnader. Och det intressanta är då att de som åt så, de gjorde av med mycket mindre kalorier. De hade mycket lite mindre protein. Men däremot mer än dubbelt så mycket fibrer fick de i sig per dag som softpotatisen. Och nu kommer det spännande och som jag har prövat på många av mina vänner som har prostatacancer. De kommer och klagar över att deras PSA stiger. Det är ett tecken på att prostatacancern avancerar. Och då gjorde man så att man lät ett antal 14 prostatacancerpatienter under 6 månader leva bara på 1600 kalorier och bara grönt. En del ville inte avstå från kött så de fick äta det. Och ni ser att det sjönk ner till noll i princip. Så manipulerbart är det. Och, men sen blev de ju liksom lite övermodiga så efter 3-6 månader så hade det stigit igen lite grann. Och det är likadant då att om man exercerar, alltså motionerar, så kan man gå ifrån sin prostatacancer om man får uttrycka det så. Men det ska ske i hög hastighet. De här gick bara i 3 miles per hour, 5 kilometer i timmen ungefär. Och de här gick högre längre. Och de som gick
hastigt. Och mycket, de hade alltså en mycket lägre PSA. Så att det är mycket man kan göra själv. Och det här är kanske lite överklurs, men telomererna, det är ju, för att uttrycka det så, barnmorskorna när kromosomerna delar sig. De förkortas ju äldre man blir, men bara genom att leva hälsosamt så kunde man också förlänga telomererna. Och i detta var det en patient med prostatacancer som man tittade på. Ett försäkringsbolag i USA tröttnade på att alla anställda var så feta. De tyckte de var dålig reklam för företaget, och speciellt de som satt i receptionen. Så de erbjöd en studie hos alla feta och alla som hade diabetes, där de skulle äta en vegansk diet med lite fett under 22 veckor. Och som ni ser här så förbättrades alla parametrar statistiskt signifikant. Och det var enda som de tyckte var negativt med, att efter det hade de svårt att äta ute, för de hittade ingen restaurang som serverade sån mat som de ville ha. Så låt oss sammanfatta det. Inflammation beror på lågt intag av grönsaker och frukter och kryddor. Högt intag av proinflammatoriska proteiner. Vi äter alldeles för mycket proteiner. Och högt intag av sådana gifter som vi bildar genom att hetta upp mat. Och de ska jag komma till mera. Så våra förfäder, de levde på blad, på gräs, på blommor, bär, nötter. De åt bara rotfrukter när det var torka och det inte fanns något ovan jord. Och det var någon gång då kunde de hitta kött eller fisk eller något sånt, men inte frekvent. De åt alltså helt annorlunda än vad vi gör. Framförallt, de åt 4-10 gånger mer fibrer. De åt 10 gånger mer antioxidanter, 50 gånger mer omega-3 och ungefär 1 miljon gånger mer mjölksyrebakterier. Så åt de mindre av salt och fett och protein. Så nu börjar det se ut som att den kost vi egentligen skulle må bra på, den heter 80-10-10. Den är ett sätt att beskriva förfäderskost. Den är 80% rått och grönt, 10% grönsaksfett, och det är i stort sett avokado och olivolja, och rapsolja duger också. Det finns en del andra fetter. Och 10% protein som man mest får från fröer, ärtor, nötter, bönor och sådant. Och det visar sig att när man tittar på de här som vinner på olympiaderna, till exempel långdistanslöp, så lever de 80-10-10, de här afrikanerna som tycks ta hem allting. Så framtidens föda och också klinisk nutrition är säkerligen färskfrukter och grönsaker, gazpacho och så vidare. Jag har en överenskommelse med en hustru att hamnar jag i intensivvården så ska hon smuggla in smoothies till mig med alla dessa godisar. Då har det blivit enormt intressant att titta på befolkningar som lever som våra förfäder. Och en sån befolkning heter Hunsas, står längst till höger i den här tabellen. Och det är skrivet mycket om Hunsas. De går ut på fälterna 5 på morgonen på tom mage. De har druckit lite. De kommer in och äter lunch, som är dagens huvudmål. Och så dricker de lite och äter någon soppa innan de går och lägger sig. De äter väldigt lite raffinerad mat, utan de äter nästan helt och hållet en låg, fett, grönsaksbaserad diet. Lågt i salt och med inget socker eller någon processad föda eller något sånt. De är aldrig feta. De blir nästan alla 100 år och är aldrig sjuka på vägen. Så de har blivit något utav ett ideal för oss. Och det, har ni tid någon gång så läs
finns mycket på nätet om hunsas. Vi äter för mycket, vad gör vi då av maten? Vi kan säga det att de första 800 kalorierna eller så, de har vi lätt att ta hand om. De lägger vi i levern och i musklerna som socker. Det är lätt tillgängligt. Men det vi äter därutöver, det skyfflar vi in i fettdepåerna under huden för framtida bruk om det kommer. Så huvudparten av de kalorier vi har till godo, det ligger som fett. Va? Och det var viktigt för när det fanns svältperioder och så, att man hade ett fettlager att ta på. Så är det ju fortfarande för björnen som går i hille. Va? Men vi andra har tillgång alltid. Vi behöver inte utnyttja det lagret. Och då har det blivit så tyvärr att medan våra förfäder mest åt föda som gick ända ner i grovtarmen, matade bakterierna, lät bakterierna smälta maten och doserade in i kroppen. Så där, det var 20% bara som gör det nu, utan det var 80% på våra förfäders tid. Och det är den absolut ideella vägen in för födan. Så är det så att det mesta idag går in i tunntarmen redan som socker. Och en enorm belastning för vår lever, vår bukspottkörtel och våra organ. Och så är det en del som går en väg som nog aldrig var tänkt vi skulle utnyttja, men som vi inte klarar på annat sätt. Och det är via lymfbanan. Och det är då de långa fettsyrorna. Så när vi äter mycket kofett och grisfett och sånt, så är de fettsyrorna för långa för att gå in genom portådern till levern, utan de måste gå omvägen via stora lymfgången och in i blodet. Och där ligger de ett par, tre timmar och cirkulerar innan de lyckas slinka in i ådran till levern och blir metaboliserade. Och jag tror att detta är orsaken till det vi kallar för eftermåltidsinflammation, postprandial inflammation. Jag bygger upp den här presentationen väldigt mycket kring mina idoler. Och en av mina idoler är Peter Brandsegg, en norsk immunolog. Han visade 1989 att vårt lymfsystem sitter inte där vi fick lära det på läkarskolan, i benmärg och lymfkörtel och mjälte, som till största delen det sitter i magtarmkanalen. Och det är alltså det vi äter som stämmer vårt immunsystem i den riktning det ska fungera. Och det är en viktig, viktig information som har betytt mycket för mig. Och i tarmen så finns det då ett antal så kallade igenkänningsceller. De testar hela tiden vad som finns i tarmen och stämmer om immunsystemet efter det. Och en sån cell är den här dendritcellen, som har armar som den sträcker in och tar prover. Och sen gör den faktiskt något som är helt fantastiskt. Den går och lägger sig i en lymfkörtel där den ligger i 4-5 dagar. Och tyder signalerna från tarmens innehåll och styr immunsystemet. Man brukar säga att en sån dendritcell kan styra 1200 soldatceller. Vi kallar dem för T-celler. När de sen går runt i kroppen för sin mission. Jag beslöt mig i början på år 2000 som pensionär att sätta av ett år i princip att läsa om vad är det som gör alla sjukdomar, vad har de för bakgrund. Och jag gjorde en, tycker jag, fantastisk upptäckt. Jag upptäckte att de hade alla samma bakgrund. Så jag skrev i en läkartidning, akut och kronisk fasreaktion, det är försvarsreaktion, är mamma till sjukdomar. När jag skickade in den så trodde jag, det kommer redaktören inte att ta, han kommer att vilja diskutera det. Men det gjorde han. Tiden var mogen. Hade jag skrivit den idag så hade jag kallat den inflammation
mamma till sjukdomar. För det ser likadant ut. Jag kan inte förklara varför det börjar med diabetes på en eller cancer på en annan. Men det är samma bakgrund som vi försöker förstå. Och vi vet därför att individer med höga nivåer av vad vi kallar för markörer på inflammation, de är kandidater att få kroniska sjukdomar, komplikationer till det, liksom också till behandlingen. Och det är då intressant att visa att det föregås ofta utav att man har huvudvärk eller börjar tappa håret eller håret börjar bli grått, man får finnar, man får förstoppning och så vidare, man får svettiga handflator och svettiga fötter och sådant. Och det tragiska är att de går då till sin allmänläkare som ger dem en pilla för detta. Men det han, enligt min mening, skulle göra, skulle tala om för dem att du har hög inflammation. Du måste gå hem och ändra din livsstil. Det är ett antal unga läkare som har insett detta. De kallar sig för hälftenläkare. Det vill säga, de säger till varje patient, jag kan göra bara hälften för dig. Den andra halvan måste du göra själv. Så säger jag, men det är väl bra det. Jag tror inte ni kan göra hälften. Jag tycker ni kallar det en fjärdedelsläkare istället. Ja, sa jag, men du ska veta att när de kommer tillbaka så har jag gjort min bit, men de har inte gjort något på sin bit. För det finns en sån enorm övertro på att det finns en pilla för allt. Så vi är i en situation när vi drar på oss inflammation som gör oss mer infektionskänsliga, som gör att infektionen skapar mera inflammation och alltihopa och snurrar och allt förstör på sikt vår tarmflora. Och då vet vi en hel del om detta. Vi vet att antibiotika är katastrofalt för tarmfloran. En enda kur förstör 90% av tarmfunktionen. Kemoterapeutika, som man nästan alltid får när man till exempel har cancer, är också förödande. Den reducerar 100 gånger mera och gäller vissa känsliga bakterier till och med 10 000 gånger. Men också vanliga mediciner som magsårsmedicin, det vi kallar för protonpump, blodtrycksmedicin och så vidare, har samma negativa effekt. Och nu vet vi också att det gäller också till exempel sömntabletter. Jag har många vänner som gamla som går på sömntabletter. Och jag säger till dem, men vad behöver du sömntabletter för? Du sover väl middag? Ja, det är klart jag sover middag, säger jag. Ja, men sa du, är du inte sömnig? Ska du inte gå upp och sätta dig och läsa en bok istället? Så småningom blir du väl sömnig och somnar. Det är ett oerhört missbruk av detta. Och då vet man det att den som äter 18 sådana piller om året ökar sin dödlighet 3,6 gånger och de som äter mer än 132 piller ökar sin dödlighet med mer än 5 gånger. Så vi diskuterar någonting som vi kallar för dysbios, dåligt fungerande tarmflora. Och vi ska göra allt för att få den att fungera väl. Och att dysbios är mamma till fetma och sjukdom. Och det intressanta då att lägga märke till att feta och smala har helt olika tarmbakterier. De nyttiga tarmbakterierna har nästan helt försvunnit hos feta människor. Och man kan se det på feta mödrar att de har mera inflammation och mera dåliga bakterier än magra mödrar. Så titta på den här bilden mycket noga. Den feta människan har helt andra funktioner. Har mycket högre halt av bakteriegiftet endotoxin. Har annan fettomsättning och så vidare än den magra människan. Och med detta följer då det som jag kallar för clustering. Alltså får man en sjukdom, får man två, får man tre och man fyra. Och en viktig uppgift är att bryta detta. Och det gör man då genom att se om sin livsstil. Här är en studie som inte är så gammal där man gav hög fettighet till några människor. Och det är bara efter en vecka så kunde man alltså se. Och nu ska vi göra klart för oss det att detta är blodet. Detta är i,
i fettvävnaden och detta är i lymfkörtlar. Och ni ser att redan efter en vecka så fanns det mer bakterier i blodet, i fettvävnaden och inte så mycket i lymfkörtlarna. Men efter 4 veckor så var det alltså mycket förhöjda halter av bakterier på alla 3 stationerna. Intressant. Och då är det speciellt proteinerna casein som är det ledande protein i mjölk och gluten som vår bakterieflora tål dåligt. Det är en klassisk studie som är mer än 50 år gammal där man visade att om man tog bort casein och gluten i substratet som vi kallar så växte laktobaciller gladeligen till och är många. Medan däremot om man satte till casein och gluten så växte de knappast inte allt. Och det är sannolikt att så går det till i kroppen. Och då är det så att gluten har samma effekt som bakteriegiftet endotoxin. Som ni ser de röda staplarna här är endotoxin. Och ju högre dos av gluten ju mer likt endotoxin är det. Så 100 mikrogram gluten har ungefär samma effekt som 10 nanogram av bakteriegiftet endotoxin. Och glutenkänslighet är idag mycket starkt bundet till ett antal sjukdomar. Här ser ni ett antal och det har vi inte tid att gå igenom. Och då var det så att man valde ut 15 patienter med diabetes och så fick de leva utan gluten i 6 månader. Och då blev 12 och 14 förbättrade i sin diabetes och fick de gå tillbaka till vanlig kost. Och då blev 10 av 13 sjuka igen. Och samma har man då prövat på det här irritable bowel. Var tredje människa har ju tarmbesvär. Och man har prövat det vid ADHD med framgångsrika effekter. Och då har ögonen just börjat att riktas mot majs som visar sig att det släcker upptaget av tryptofan i hjärnan. Vilket är viktigt. Tryptofan är grundsubstansen för bildning av signalsubstanser. Och det är en av de saker vi ger mest till våra barn är majs. På biograferna sitter de med stora majspåsar med 1000 kalorier eller mera i en papperspåse och äter. Jag har då med detta som bakgrund börjat verka för att man ska utveckla de inte så mycket förädlade, växtförädlade afrikanska sädesslagen. Och det lever vi, min hustru och jag, på sedan länge. Och speciellt gäller det quinoa som är lätt att få tag på och sorghum, durra, som är lite svårare att få tag på men som finns. Så är imponerad av att visa den här bilden där det visar att när det gäller till exempel antioxidanter så har sorghum mångdubbelt mer än vad broccoli har och äpple har och morot har. Alltså det som jag ser är en underväxt som jag tror kommer. När man då tittar på idrottsmän så har det här med att gluten fritt är antiinflammatoriskt spridit sig så. Den här kvinnan som nu är 40 år, Paula Radcliffe, hon håller sig i toppen i världen när det gäller att springa maraton. Alla förundrar sig varför. Hon säger, jag äter inga mejerivaror och jag äter knappast något vete. Det är samma som gluten, va? Det vet jag hur det går till. När hon är i säsong så äter hon inget vete alls, inget gluten. Men när hon inte är i idrottssäsong så undrar hon sig det någon gång. Och så är det också med de 2 ledande i toppen på tennis. De vet att om de äter gluten och casein och laktos och sånt så presterar de sämre. Och de avstår från detta. Och gör de, tar de det så ser de det genast på resultatet. Så skurken bakom allt är bakteriegiftet endotoxin som ligger
bakom ett stort antal sjukdomar och substanser som har vad vi kallar för endotoxineffekt. Och det har jag då nämnt, till exempel då gluten som har endotoxineffekt. Och då är teorin den att man så att säga börjar med att äta för mycket av kofett sånt, så ändras bakteriefloran, så börjar tarmen läcka in gift i kroppen, så får man ökat halt av bakteriegiftet endotoxin inne i vävnaderna, och så får man inflammation och så får man metabolisk syndrom och så utvecklas då sjukdomarna. Nu kommer något mycket spännande. Man hittade 2009 en folkstam i Amazonas djungel som hade levt isolerat i 11 000 år. Aldrig varit i kontakt med mänskligheten. Och den har blivit ett enormt objekt för studier. Och de, när man tittar på dem, så har de helt andra funktioner. De har helt andra bakterieflora och så vidare. Om man har tidigare tittat på folk i Afrika som har en annan bakterieflora. Jag ska hoppa denna bilden, de heter Hadzas och de heter Burkina Faso. Den här bilden är lite svår att förstå. Men jag kan börja med, detta är europeer. Här, detta. Och detta är afrikaner. Och varje sån är profilen hos en patient. Eller en klient, eller vad vi ska kalla det för. Ser ni här, så är det som man satt ihop bilden. Och då är det blåa, grampositiva, mest nyttiga bakterier. Och det röda är gramnegativa, mest onyttiga bakterier. Och ser ni hur det skiljer sig här mellan afrikanerna? De har ju mest blå färg, det vill säga mest nyttiga bakterier. Och afrikanerna som har mest onyttiga bakterier i sin flora. Alltså europeerna var faktiskt italienare i detta fallet. Ja. Och då har man tittat på deras bakterieflora. Och det gör man genom att titta på deras DNA. Och då kan man säga att vi har väldigt torftig bakterieflora. Amerikaner är detta, men det gäller också europeer. De afrikaner som man hittills har känt till har en cirka 20% bättre bakterieflora. Medan de nu som vi hittade i djungeln där, som heter Yanomamis, de har 20% mera. Vad betyder detta? Jo, det betyder att vi har under utvecklingen på grund av sätt vi har levt har tappat 40% av våra nyttiga bakterier som vi aldrig mer får tillbaka. Och det gör att vi är känsliga för sjukdomar mycket mer än vad Yanomamis var. Och det intressanta är att de är antibiotikaresistenta. Det skulle inte löna sig att ge antibiotika för de har en bakterie som klipper det. Man inte lönar sig inte ge dem några gifter. Det har de bakterier som klipper. Va? Så hela förutsättningen för utvecklingen av bakterier var att vi hade förstört vårt immunsystem. Annars hade vi inte kunnat utveckla antibiotika eller läkemedel. Ganska intressant, va? Jag ska strax göra en paus. Och det har lett till nu att vi, eftersom vi har taknat bakterier för att smälta vissa fiber, vi får gasspänningar och besvär. När vi äter så har vi måste göra en lista på fibrer som vi inte får äta. Och på svenska så ser det ut så här. Många är fruktosöverkänsliga. Då ska de undvika det och det. Laktosöverkänsliga. De oligosaccharider, sockeralkoholer och så vidare. Så vi har satt oss på pottkanten lite. Och det får vi leva med. Så jag tror att vi slutar här.